Hej på er, Fredrik här med en ny video. I den här videon så tänkte jag gå igenom vad jag tycker är den ultimata bilstereon till oss husbilsägare. Den har en stor skärm, den är enkel att installera och väldigt användarvänlig. Och på skärmen kan vi också koppla in backkameran på vår husbil. Jag kommer att gå igenom och visa exakt hur den fungerar. Så är ni intresserade? Häng med så ska jag visa. Ja, där är stereon. En Sony 9-tums skärm. Och ni kan se vad det är för modell på den här bilden. Awesome! Och det är ju så att det är en enkeldin. Och det är ju som en vanlig bilstereo då. Som är påkopplad en skärm. Mycket användarvänlig. Och jag kommer att gå igenom steg för steg hur man använder den här. Och på baksidan här så ser ni ju då att det är skärmen är kopplad till, ja, där en vanlig stereo ska sitta då. Och den vita sladden där går till telefonen. Och telefonens appar går då över via CarPlay till displayen. Och vi manövrerar vår navigator som vi har på telefonen. Eller Spotify eller vilket som helst. Ja, vi trycker igång stereon på home-knappen där. Så ser ni här att det kommer upp lite olika appar. Trycker vi här till exempel så får vi då radion direkt upp. Går vi tillbaka på home-knappen så kommer vi tillbaka till hemmenyn. När det ser att det står DAB, det är alltså digital radio. Den har inte blivit riktigt igångkörd i Sverige, men i Norge och Finland tror jag att digitalradion fungerar utmärkt. What? Så har vi blåtand. Istället för den här USB till telefonen så går det att köra blåtand. Koppla stereon då till telefon via blåtand. Telefon kan vi sätta igång och så kan vi ringa. Det medföljer en mick som man enkelt kan sätta här. Så att man kan prata medan man kör och så vidare. Och för att återgå till menyn så trycker man home igen. Här uppe ser ni Apple CarPlay. Trycker vi där så kommer vi in i telefons meny med telefons appar då. Och här har ni till exempel Google Maps. Jätteenkelt då att söka. Eller Spotify. Har ni Spotify så är det väldigt enkelt att välja den musik man vill ha. Här nere så har ni fler appar som ni kan gå in i och manövrera runt i telefon. Vi kör ju på navigator Waze, den gillar vi. Och väldigt användarvänligt. Man trycker tillbaka till Spotify. Och sen bläddrar man tillbaka till navigatorn. Hur enkelt som helst. Och trycker man på home till exempel så kommer man tillbaka till menyn här. Backkameran till exempel. Den kommer igång väldigt snabbt. Som ni ser på den här bilden så här ser det ut när man lägger i backen. Och det är ju så när ni installerar den här stereon så se till då att positionera skärmen, för det går att ställa in höjd och sidled och så vidare så att inte växelspaken går in när ni manövrerar och så vidare. Men som sagt var, när ni lägger i backen så kommer bilden upp direkt. Settings, jätteenkelt. Man trycker på vilket språk man vill ha, datum och så vidare. Och det är inga konstigheter. Ljud, där ser ni ju direkt. Där ställer man in sin subwoofer eller equalizer och så vidare. Väldigt enkel att hantera. Radio tillbaka till den, och så lyssnar man på radion. Tillbaka home-knappen. Tillbaka till de appar man har på telefonen. Får man meddelande till exempel så kommer det upp. Du har fått ett sms. Du kan prata via Siri och be Siri skriva
ett meddelande att skicka. Den är väldigt, väldigt enkel att manövrera runt här. Och har man Spotify så är ju den guld värd att lyssna på musik. På den här bilden ser ni hur den ser ut på baksidan. Vad som ska kopplas in och hur den ska kopplas in. Väldigt enkelt. Och längst ner så ser ni ju lila vitrandig reverse in. Det är alltså kabeln för antingen backsensorn till växelspaken där som ska in, eller backlampan då. Lyser grön står det, parkeringsbromsen. Det är en sak som gör att du kan inte se på video när du släpper på handbromsen. Den ska till jord, den gröna. Så att gör man som jag har gjort, då kopplar man den här förbi parkeringsbromsen ut på jord direkt. Så kan man titta på film när som. Oh, wise guy, eh? Men som sagt var, det rekommenderas inte att göra så. Ni ser mick längst upp där. Det finns tillbehör till fjärrkontroll och så vidare. Så att den är väldigt enkelt. Och tillbehör till DAB-radion bör man köpa, det medföljer inte. Och då får man köpa en DAB-antenn som ska in. Men som sagt var, den fungerar inte riktigt bra i Sverige. Jag vet att kanske några storstäder har digital radiosändningar, men annars är det inte mycket DABen. Ja, det har någon användning för DABen. Men den är säkert på väg in i Sverige. Som sagt var, titta lite runt på den här. Har ni några frågor gällande inkoppling och så vidare, så är det bara att skriva på kommentarerna där, så svarar jag så fort jag bara kan. Tillbaka till skärmen då. Och det är ju så, det fort man vill gå tillbaka till hem så trycker man på home, som sagt var, hem här nere. Och det finns något som heter Weblink. Det är alltså en app till telefon som man får installera på telefon då. Och nu står det Resume a Weblink compatible app to the continue. Då är det på telefon som man startar appen Weblink. Och då kommer den upp så. Och då, när ni har startat appen Weblink på telefon, så har ni här möjlighet att kunna spegla er telefon direkt. Eller gå ut på YouTube och titta. Hooray! Och så finns det lite andra funktioner med. Så det är en app som behövs till telefonen om man nu ska använda sig av skärmen till annat. Och den heter Weblink. Annars, som jag sa förut, så trycker man på Home-knappen, så kommer man tillbaka till skärmen och så använder man sig av de här olika apparna som finns redan på skärmen. Men som sagt var, CarPlay, Apple, den är jättebra. Kör igång den, så kommer dina appar tillbaka. Där vi kan ringa då, eller Google Maps, meddelanden, Spotify eller din navigator, antingen Google Maps eller Waze som i det här fallet då. Jättefin att manövrera och använda vänlig är den. Ja, som sagt var, vi har ju kopplat in lite extra högtalare och så vidare till stereon. Den driver 4x55 watt själv, den här stereon. Men ja, som tidigare video så har jag installerat och monterat Rockford Fosgate högtalare, en 6,5-tummare i bildörren. Och sen har jag faktiskt satt dit Rockford Fosgate 5,25-tums högtalare. Och för att få lite rymd i det här så har jag kopplat in en aktiv baslåda under passagerarsätet. En 6-tum som ger det här rymden som man vill gärna åt när man lyssnar på musik för att få den här upplevelsen. Den här har en fjärrkontroll som jag har bredvid mig vid förarstolen där. Och den här lilla pjäsen gör enorm skillnad i ljudupplevelse. Som ni ser på den här bilden
så ser ni modellen på just den här aktiva baslådan då. Och aktiv baslåda, då menas det att det finns en förstärkardel redan i den här lådan. Så det man gör, det är att man kopplar ström ifrån batteriet. Och sen ser ni den här blåa kabeln, det är en RCA som kopplas left och right till bilstereon. Och sen ska man ha ett tillslag som det heter då, en remote. Som när man sätter på bilstereon så skickas då en signal till baslådan här som aktiverar och tänder upp den då. Ljudet kommer då via den här blåa kabeln. Ja, som sagt var, den är väldigt enkel och användarvänlig. Touch, och det går ju att använda sig av en annan bakgrundsbild om man vill också då. Koppla in telefon som jag sa, som står där, Apple CarPlay, antingen via USB eller via blåtand. Du kan ringa direkt på telefon. Det är bara att sätta igång. Settings jätteenkelt. Backkameran, koppla in kameran där bak. Lägg i backen. Bilden kommer upp direkt. Så är det. Svårare än så är det inte. Och vi är jättenöjda. Ljudet kalasfint med de högtalare jag har satt in. Plus den aktiva baslådan då, 6 tum som jag visade nyss. Varmt rekommenderas. Ja, varmt rekommenderas. Som jag tycker en ultimat till vi husbilsägare. Ja, det var allt från den här gången. Och som sagt var, vi är supernöjda med den här bilstereon. Vi kan inte ha det bättre. Som jag sa, backkamera, användarvänlig och vi är jättenöjda. Ljudet kalasbra med den aktiva baslådan som vi har. Så det var allt, mina vänner. Ta hand om varandra där ute, kör försiktigt och prenumerera jättegärna på kanalen. Och som jag alltid brukar säga, kommentera. Det är superkul att ha en dialog. Och har ni frågor angående hur den funkar och så vidare, hur man kopplar, vad som helst, så skriv en kommentar så svarar jag så fort jag bara kan. Ta det lugnt nu, ha det gott till nästa gång, hej på er!